Hälsar man inte längre, eller? Ja, jag sa hej när jag kom in. Tror du att jag är dum i huvudet? Jag är inte dum. Vad sa du? Men inget. Nej, det tror jag inte. Tror du att jag är döv och dum i huvudet, eller? Både och! Men nej, det tror inte jag har ju sagt. Du vet precis vad som händer nu! Jag måste komma hit igen, alltså. Malin är på mötet, hon vaknar inte.